Inflationen blev 1,1% i september. Det innebär att det är fjärde månaden i rad som inflationen är lägre än inflationsmålet. Det här innebär att chansen för lägre räntor ökar dramatiskt. Och det är därför alla skriver om det. Så det blir mindre pengar för bankerna i ränta, mer pengar till folket. Eller kommer verkligen din bank sänka din ränta för dig där hemma? Vi ser här att räntan har gått ner 0,5%. Det innebär att vi kommer behöva sänka Aras ränta med 0,5%. Så det blir mindre intäkter till oss. Förslag. Alltså, sänka hans ränta med 0,50. Det låter dyrt för oss. Vad säger som att bara sänka med 0,10? Mycket bättre idé. Så, är det någon gång man ska förhandla i sitt liv, då är det med sina bolån. Säg att du har ett lån på 3 miljoner kronor. Då har en ränta på 5%. Om du ser till att få en lägre ränta med bara 0,5%, säg 4,5% i ränta nu. Det skulle innebära att du sparar in 1250 kronor per månad. Man kan alltså spara in pengar genom att ta med matlåda till jobbet, men då måste du köpa den, laga den, frysa den, värma den, ta med den regelbundet. Du kanske skippar ditt kaffe så sparar du pengar, fast du kanske vill ha ditt kaffe. Men vart du har ditt bolån, det kommer inte påverka ditt liv någonting. Däremot kommer det påverka din plånbok. Så är du duktig och faktiskt förhandlar, då kommer du spara pengar varje månad. Och är du ännu duktigare, då kan du ta de pengarna och investera på börsen. Med de här förutsättningarna så blir det på 10 år över 200 000 kronor som du hade gått miste om du inte förhandlat. Men säg nu att du fortsätter i 25 år. Det är bara 0,5% på ditt lån på 3 miljoner kronor. Hur mycket blir det på 25 år? Det blir över 1 miljon kronor. Och det kan du gå miste om. Miljoner. Varför ska du göra det? Vem vill gå miste om miljoner? Inte jag. Någonting du heller inte vill gå miste om, det är våra videos här på Nordnet Sverige. Så se till att följa oss så du inte missar gratis utbildning. Lycka till!